isen. Vi skakar båda och äter glassen i vår kattlåda. Om glassen börjar smälta och rinna, vi bara purrar och glada spinna. Det var en katt som dansade en natt. Han svängde runt tills han blev helt dum. Så svansade han hem och kurra en stund. Drack en liten mjölk så var han ute igen. Klapp, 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 klapp. Ta din kompis fast och klappa i takt. Klapp, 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 klapp. Om du inte vill klappa kan du stampa i takt. Mjam, mjam.